Då så, fortsatt förhör med Ömer Gül, advokat Stare, varsågod. Ja, tack. Ja, så här är det. Jag känner att efter att vi har hört de andra tilltalade här i målet så känner jag att det är ett par frågor som hänger i luften. Mm. Vi tar tillbaka till Långvin bara. Du har ju berättat att du blir väldigt besviken på Sissi för att hon dels inte försvarar dig då och står upp för dig när du blir slagen av Karin. Och dels för att hon ställde den här frågan om du kunde döda någon. Går det för oss att liksom utveckla lite dina känslor i förhållande till Cecilia på grund av det här, så att säga? Du menar uppe i Långvin? Mm. Alltså, hur kändes det? Kan du bara liksom utveckla det lite? Alltså efter att jag fått både frågan och slaget så blir jag ju... Jag blir ju nedstämd också, så samtidigt så blev jag ju väldigt arg på henne på grund av att hon inte tog mitt försvar. Så känslorna där var väl, om man säger att det finns bra och dåliga känslor, så var det ju dåliga känslor. Så att säga. Ska du beskriva det som starka känslor? Ja, alltså det tog ju väldigt hårt på mig att hon inte försvarade mig på grund av att hon var den storasyster som jag hade inbillat mig att hon var. Eller fått för mig att hon var. Om jag säger så här, alltså om jag påstår det här, så får vi se vad du säger. Om jag påstår att du på grund av det, på grund av vad Cecilia gjorde mot dig där uppe som du upplevde det, att du bestämmer dig för att nu ska jag lura Cecilia på så mycket pengar som det bara går. Om jag påstår det, vad säger du då? Så det är fullt möjligt att det kan vara så. Jag säger inte att det är så, men det är fullt möjligt. Om jag påstår, återigen, att du efter det här mötet i Sickla säger till Sissi att du ska ta på dig och döda Henrik Olsson Lilja, fast egentligen så tänker du inte att du ska göra det utan bara lura Sissi på pengar. Om jag påstår det, vad säger du då? Det har jag ingen kommentar till. Fast nu är det ju så att du är misstänkt för väldigt allvarlig brottslighet här nu, så att det kan vara ganska klokt att svara på den frågan. Ja, men om jag svarar på den så jag gör mig skyldig till bedrägeribrott, och så är det inte. Så jag har ingen kommentar till den frågan. Okej, men om jag ställer frågan så här då. Vi har ju hört Samuel här, din kompis. Han berättar ju i sitt förhör att han har fått pengar översända till sig från någon som du ska ha sagt är en vän till dig, och sen ska han ha gett de här pengarna till dig. Vad har du att säga om det? Det har jag ingen kommentar till. Inte det heller. Om jag frågar så här då, i tiden efter Långvind, har du haft mer pengar att röra dig med än vad du hade tidigare, om jag säger så? Ja. Det har du haft? Ja. Och vad har du gjort med de pengarna? Jag har köpt kläder, tv-spel, kanske en telefon också. För pengarna. Du, att mörda någon, att ta en pistol eller ta en kniv och trycka av eller hugga någon, är det någonting som du skulle vara kapabel till att göra? Nej.
Varför inte det? För att jag har aldrig, så att säga, jag har aldrig fått våld mot mig eller utfört våld mot någon. Och det var därför när vi var uppe i Långvind, när Karin smällde till mig, som jag blev så upprörd över att jag fick det slaget, som vi har hört de andra säga att jag var upprörd och påpekade det 150 gånger ungefär. Så jag är inte, nej, det är jag inte. Att du hakade upp dig på det här slaget, har det med någonting med din personlighet att göra eller? Ja, jag tog det som en chock att någon hade smällt till mig. Är det någonting nu som du känner så här avslutningsvis som du vill säga? Någonting som måste fram här? Det här är liksom sista chansen nu. Alltså, jag har aldrig velat döda någon. Och jag har varken velat eller kan på grund av att jag inte är den sortens människa. Sen vet jag väl inte så mycket och så att säga. Bara att jag varken kan eller vill göra det liksom. Typ. Så. Mm. Ja. Jag är nöjd med det. Sådär. Något från åklagaren? Inte just nu, tack. Måste jag beträda någonting? Ingen del. Advokat möter vi. Ett ögonblick. Mm. Mm. Då stannar vi utrustningen nu.